Hej och välkommen, David Nilsson heter jag. Söker du en passionerad marknadschef eller kanske en vd som är kundorienterad? Visste du då att 58-80% av köpprocessen har ett prospekt redan gjort före prospektet känner sig beredd att börja prata med din säljorganisation? Makten ligger mer hos kunden nu. Den digitala kunden har makten. Den styr hur vi som företagare måste jobba. Det styr också när du rekryterar, när du måste tänka vilken profil behöver jag för framtiden. Du behöver då en profil som kan både det traditionella sättet att prata med kunder, gammaldags marknadsföring, men framförallt måste du ha någon som också kan digital marknadsföring. En liten svår profil att hitta just nu. Grattis, du har hittat en med den profilen. Jag. Ska vi gå lite närmare och titta på vem jag är, bli lite personliga. Hej och välkommen till första stoppet, akademisk bakgrund. Jag är gymnasieingenjör och jag har en MBA+. En MBA jag har tagit på de bästa affärsskolorna i världen. Men det är bara en grund att stå på. Hela mitt yrkesverksamma liv har jag hela tiden byggt på med ny spetskunskap. Framförallt inom digitalt ledarskap och social media. Finns det någon hemlighet? Nej, menar jag. Det är kombinationen av erfarenhet och färdighet. Jag kan ledarskap oavsett om det är förändringar operativt eller strategiskt. Jag kan marknadsföring oavsett om det är traditionell marknadsföring eller digital marknadsföring. Jag kan försäljning och affärsutveckling oavsett bransch eller om det är globalt. Tillsammans som håller ihop det som ett lim är en passion för kundnytta. Ska vi titta lite närmare på vad andra säger om David Nilsson. Vi kanske ska börja med min familj. De skulle nog säga att jag är lite av en arbetsnarkoman. Men det som de också skulle highlighta det är att vi har lyckats med den här balansen i livet som familj. Titta på mina vänner så får jag feedback att de tycker att jag är en ärlig, okomplicerad och glad skit. Det jag får höra från mina chefer är att de gillar mitt fokus på att generera resultat och att jag lyckas få med mina medarbetare. Om jag pratar med mina vänner i ledningsgruppen så kommer ordet innovativ. De tycker att jag hittar nya sätt att möta målen och överträffa målen. Har jag några privata intressen? Jo, när jag flyger, det är då jag hittar privat tid att reflektera. Om du anställer David Nilsson, vad får du då? Du får en motor, du får en lönsamhetsmotor. Det jag är duktig på det är att generera resultat, driva förändring. Och vad företag behöver nu är styra om hela organisationen för att möta kraven från den digitala kunden. Där kan jag hjälpa dig. Jag skulle gärna vilja träffa dig. Här är mina kontaktdetaljer. Tack för att du har tittat på min bioresumé. Okomplicerad och glad skit. Okomplicerad, ärlig, okomplicerad. Om vi tittar på mina vänner så säger de att jag är glad, okomplicerad och kanske lite pratsam.